Hej, Mattias Hårdsson, Rappala Pro Guide. Rappala Shadrap Magnum. Rappala Shadrap Magnum för mig är extremt bra bete. Just att det är mångsidigt. Det sjunker sakta. Så jag kan låta det sjunka ner till mitt önskade fiskdjup och spinna hem det långsamt. Det rörelsemönstret Shadrap Magnum har då, det är långsamt rullande. Men lika väl kan du trolla det i höga hastigheter och kunna fiska ner till 4 meter. Skeden på Shadrap Magnum är i metall och reflekterar solens ljus jäkligt bra. Synligheten på långt håll är extremt bra. Samtidigt med det långsamt rullande rörmönstret så får du fisken att reagera. Shadrap Magnum finns i 10 färger, väger 40 gram och är 12 cm lång.